Upp till kamp för glamour, glitter, klackar, praliner och alla andra livsviktiga kvinnosaker som ger mig och grabbarna en kick. Mys i all ära, men ibland måste machon i mig få sitt. Under en riktig tjejhelg ger jag och polarna begreppet extreme survival en helt ny innebörd. Mm. Skål! Skål! Ja. Vilken redig pinne du har. Ja, det är jävla så. Det är det. Hon är lite fjutt. Ja. Ja, jag vet. Ja. Kolla här då! Nej, bra. Bra. Det är bara säkert som fattar. Ja. Kanske ska jag värma på lite och fixa. Jag kan faktiskt. Det är konstigt. Fan vad gott. Jag kan sopa efter. Ja, men det är nice. Sen vad gör ni? Täljer. Har ni inte sugna på... Och kom upp. Magasin nummer 4 2012. Vi vill uppmärksamma på tipsen om grabbhelg respektive tjejhelg på sidorna 32 och 52. Vi kände oss inte riktigt bekväma i de attributen som ni satte på våra kön, så vi bytte. Vi har haft en fantastisk helg och vi hoppas att ni kan tänka er att göra detsamma.